Ja, då är du inne på TV Sollentunas egen kanal på YouTube. Och jag ska visa några funktioner som det kan vara bra att du bekantar dig med. Och börja med att peka på själva bildrutan förstås. Det är ju här filmen visas. Filmen står stilla och är parkerad på någon bildruta ur inslaget. Vi börjar med att titta här nere. Just det här inslaget handlar om svininfluensan och då är det ju viktigt med datum så att du kan se om det är färsk eller gammal information som det här inslaget har. Här nere kan du sätta betyg på hur många stjärnor du tycker att just det här inslaget är värt. Och här är textinformation om inslaget. Just nu kan du bara se två rader, men det finns mera text och vill du se den så trycker du här. Mera info står det. Resten av texten kommer fram. Vill du sedan minska texten igen så trycker du här och då ordnar det sig. Då startar vi filmen. Ställ markören över pilen och tryck på musknappen. Den roterande symbolen där i mitten, den talar om att du kan ta det lugnt och att filmen är på väg. Influensan engagerar hela Sverige. Smittan sprider sig och antalet människor som blir sjuka, det ökar. Hur är läget i Sollentuna? Här ska vi titta lite. Det finns en stoppknapp som du kan stoppa filmen med. Symbolen ändrar sig och blir en startpil. Den röda linjen här, den visar hur mycket av filmen som är nedladdad till din dator och hur mycket som återstår att ladda ner. Du behöver inte vänta tills den här termometern är helt klar och den röda linjen fyllt spalten fullt ut. Men gör du det så kan du slippa en del ryck och stopp som kan inträffa om du tittar direkt, särskilt om det är mycket trafik runt omkring dig på internet. Då startar vi filmen igen och tittar på det här området till höger i bildens underkant. Här finns en volymkontroll för ljudet. Uppåt mera ljud, neråt mindre ljud. Och här ser vi hur lång tid filmen har rullat och hur lång den är totalt. Så det de gör är att de har några bekräftade fall och sen så får en siffra. HD betyder high definition och det ger bättre kvalitet. Det kan också betyda att det tar längre tid att ladda ner och kanske också att det rycker lite mera om du inte har en snabb uppkoppling till internet. Det här är en funktion som jag tycker om. Tryck här och bilden fyller hela dataskärmen. Det blir något helt annat. Tillbaka till den mindre bilden samma väg. Länken har blivit ett kryss som vi ställer oss över med markören och trycker på musknappen. Och tänk över om det inte skulle vara praktiskt att prenumerera på meddelanden när det har skett några förändringar på TV Sollentunas YouTube-kanal. Det kostar förstås ingenting. Ställ markören över den här gula rutan och tryck på musknappen så är du prenumerant. Så där ja, då ska jag bara visa var alla filmerna finns. Här till höger så kan du ta tag i markören ute i högerkanten och genom att dra den neråt eller uppåt leta efter något du vill titta på. När du hittar ett avsnitt du vill se, ställ markören över bilden och klicka. Vid varje reportage kan du se hur många som har varit in och tittat på det här avsnittet före dig. Så fungerar TV Sollentunas YouTube-kanal. Från den här videon kan du inte klicka vidare på rutorna, men när den är slut om några sekunder så kommer du automatiskt tillbaka till kanalens startbild. Tack för att du tog dig tid med det här. Och är det någonting som verkar krångligt så kan du alltid köra den här lilla instruktionsvideon en eller flera gånger till och repetera.